God morgon och välkomna hit till Futurions frukostseminarien på temat egen anställning. Vi sitter här på Urban Deli för er som tittar på nätet Urban Deli i Stockholm. Vi ska ta vår utgångspunkt idag i den rapport som släppte precis nu som rör egenanställningar. Vi ska under morgonen få höra den som har skrivit rapporten berätta om innehållet och också få höra ett antal perspektiv från en panel som företräder en del av de positioner och intressen som finns kring egenanställning. Jag heter Claes Nyberg och kommer vara moderator för den här morgonen. Vi håller på ungefär till 9:30 är det tänkt. Den här frågan väcker ju stort intresse. Vi märkte senast att DN tog upp just Futurions rapport igår. Och vi vet ju också att det pågår en statlig utredning som tittar på en del av de frågor som vi kommer diskutera idag och som ska redovisas i slutet av mars om allt går som det är tänkt. Syftet med det här seminariet idag är inte att dyka i alla detaljer i den här frågan, för det finns ju många juridiska arbetsrättsliga frågor som är ganska komplicerade. Utan tanken är att med utgångspunkt i rapporten titta på frågan i sin helhet och klara ut lite grann vad är det vi faktiskt pratar om och vilka positioner finns kanske just nu i debatten kring den här frågan. Vi märker att väldigt många ännu inte har gjort sig en bild av vad den här frågan faktiskt handlar om. Så vi känner att där måste vi starta. Seminariet filmas och sänds live och kommer också finnas i efterhand för de som vill på Futurions hemsida och Futurions Facebook-sida för er som vill i efterhand. Ni som vill skriva på sociala medier under tiden eller efterhand, kommentera, gör det under hashtaggen framtiden. Och jag tror att en del kommer använda ordet egenanställning också. Så vill någon göra en hashtag för det så är ni välkomna att göra det. Eftersom vi filmar och också har en panel med fyra personer som ska kommentera efter rapportförfattaren så har vi lite ont om tid. Så vi kommer inte ta in några frågor under själva seminariet här på plats. Utan det kommer finnas möjlighet att ställa frågor till deltagarna en stund efteråt. De har alla sagt att de kan stanna en liten stund. Det är ungefär det. Toaletter om någon vill där du finns där ute. Och utrymningsväget, ni ser, dörr rakt bakom mig och ute vid den utgången så har vi det också sagt. Med det sagt tänker jag att vi ska starta med utgångspunkt i den här rapporten. Egenanställningar, den svenska partsmodellens ingenmansland som nu, precis för några minuter sedan, släpptes i digital form på nätet. Varsågod, skribenten till rapporten, Mats Wingborg. Tack så mycket. Ge dem en applåd. Tack. Ja, Mats, det här är inte den första rapporten du skriver. Nej, jag är egenföretagare, inte egenanställd, så att jag är oberoende. Men jag skriver ju mestadels åt fackliga organisationer och har skrivit mycket om anställningsvillkor tidigare. Ja, du är säkert väl skickad. Mm. Ska vara intressant att höra dig dra några slutsatser som du har funnit i alla fall i din rapport. Varsågod. Tack så mycket för det. Till att börja med så är det så att den här rapporten framförallt är en beskrivande rapport av hur branschen ser ut. Den innehåller alltså inga förslag. Och det man ska komma ihåg här det är då att egenanställningar det är inte ett juridiskt uttryck. Det finns inte i LAS. Vad det här betyder det är ju att det är en person som utför arbete på uppdrag men egenanställningsföretagen anser att man har delegerat möjligheten att förhandla fram ett uppdrag med en uppdragstagare. Och egenanställningsföretaget fakturerar och kan ha ibland olika försäkringar. Och egenanställningsföretaget anser att personen är anställd av egenanställningsföretaget. Närmare bestämt med allmän visstid. Tittar vi på svensk lagstiftning så är det så att antingen så är man egen företagare eller arbetstagare. Något annat finns inte. Och det här är väldigt avgörande för många saker. För A-kassan, sjukförsäkring, arbetsmiljö, skatter exempelvis. Så att här blir det väldigt viktigt exakt vad de här personerna är. Och min bild är att man kan inte ge ett generellt svar här. Och det finns olika fall kring det här. Utan man måste gräva djupare för att säga att enskilt fall handlar det här i själva verket om en egenföretagare eller om en form av anställning. Man kan också diskutera själva uttrycket egenanställning som ju implicerar att det handlar om anställningar. Och i rapporten så diskuterar jag några andra alternativa uttryck. Några då korta fakta om den här gruppen. Och nu använder jag ändå då ordet egenanställningar. Branschen visar att den här gruppen ökar väldigt snabbt, 18 500 nu senast.
Men då ska man komma ihåg att det här är ju antalet personer som har varit egenanställda under det senaste året, inte vid ett givet datum. Och för det andra som är väldigt viktigt, så är det ju väldigt många som har en annan traditionell anställning eller är pensionärer, men där egenanställning är någonting extra vid sidan av. Alltså det är en ganska liten del av försörjningen. Unga dominerar tjänstemannayrken, storstadsområden, ungefär lika många kvinnor och män. Motivet att bli egenanställd är ofta att slippa administration. En del funderar på att bli egen företagare och ser det här som ett första steg. Några korta saker här som jag tycker, utan att gå in på detaljer, som belyser vad det här handlar om. Det finns ju diskussioner då om en person som har varit egenanställd har rätt till A-kassa. Och när A-kassorna ska bedöma det här så är den centrala frågan, om man förenklar lite, om arbetet har utförts självständigt. Är det utfört väldigt självständigt, då ser man den här personen som en egenföretagare. Är det styrt så är det en anställning. Men det intressanta här tycker jag, det är ju att när man har tyckt att jobbet har varit styrt, så har det ju inte varit utav egenanställningsföretaget utan av uppdragsgivaren. Så det här jag tycker är viktigt att se, det är ju liksom tre relationer. Det är personen, det är egenanställningsföretaget och uppdragsgivaren. Och en möjlig tolkning av det här, det är ju att det är en form av bemanningsföretag. För Skatteverket för övrigt är det väldigt viktigt med själva ordningsföljden, att den egenanställde måste tala om för egenanställningsföretaget från början att ett arbete ska utföras, inte efter utfört. Då är det definitivt ett frågan om egenföretagare. Några korta saker här som är specifikt också för den här branschen, det är ju att det är uppdragsgivaren och inte arbetsgivaren som sätter lönen. Däremot har då Frilans Finans, det största företaget i branschen, en mininivå på 70 kronor i timmen. Man säger att man inte vill gå under det. När jag har skrivit den här rapporten, jag har intervjuat många, så har det varit väldigt stor öppenhet. Jag får tillgång till all information och en väldigt bra dialog. Men på en punkt så har jag fått svaret att det är en företagshemlighet. Och det gäller, vad är arvodet per timme i snitt i den här branschen? Alltså det, och det här skiljer ju den här branschen från andra. Det finns ingen allmän lönestatistik. Vad händer framöver? Ja, min bild är att det åtminstone blir ganska svårt att sluta kollektivavtal för den här gruppen. Och ett skäl till det, det är ju att man kan likna det här möjligen då vid en bemanningsbranschen. Och där har vi ju lagen om uthyrning av arbetskraft. Och enligt den så ska alla som jobbar som bemanningsanställda ha samma villkor som om de vore fast anställda på det företag de jobbar för. Och det här är väldigt svårt att upprätthålla för egenanställningsbranschen. Och det skulle kunna vara så att om man sluter avtal att det här underminerar då det som facket tycker man har uppnått när det gäller bemanningsbranschen. Och allra sist tre liksom korta punkter om den här branschen. När jag har pratat med A-kassor och även andra aktörer så säger man ju att det är ganska tidskrävande de här fallen. För här måste man avgöra, är det här en arbetstagare eller en egenföretagare? Och om den här gruppen fortsätter att öka, så ja, det är helt enkelt en kostnad här om man inte hittar tydliga schabloner. Att det blir fler enskilda fall här som man måste utreda och lägga ner mycket tid på. Den andra punkten, det är ju att jag ser en trend bland egenanställningsföretagen och särskilt den här branschorganisationen, att man anstränger sig för att bli mer socialt accepterad. Certifiering, försäkringar och så vidare. Och det här, och man vill ju förstås att det ska bli accepterat att det här är en form av anställning. Men vad jag är övertygad om här, det är att vi kommer se en uppspjälkning. Vi kommer se andra egenanställningsföretag som bara konkurrerar med avgiften, medan andra vill ta ett lite större socialt ansvar. Så inom den här gruppen så kommer det bli en form av social dumping. Och allra sist då, ur ett fackligt perspektiv. Ja, det kan hända att det blir kollektivavtal, men jag tycker åtminstone det ser ganska komplicerat ut. Samtidigt så vill ju fackliga organisationer organisera den här gruppen. Inte minst Unionen är långt framme, Teaterförbundet, Journalistförbundet. Men organiserar man och det inte finns ett avtal, då saknas ju ett viktigt ben för facket. Och då liksom uppstår frågan, ja, hur ska man då kunna reglera villkor och påverka om det inte finns avtal? Ja, och det är liksom en öppen fråga, hur ska man komma vidare där? Tack för det.
Tack så mycket, Mats. Jag klarade det på 8 minuter. Ja, du, det var föredömlig. Jag skulle säga det var 6,5 eller sånt där. Ja, ja. Men jag, en fråga som slår mig också när jag läste rapporten när jag hör dig nu. Du säger ju det. Ja, men det är väldigt mycket som upplevs som öppet i den här frågan. Det är svårt att ta reda på. Samtidigt säger du att det fanns en stor transparens. Många vill vara generösa, vill du veta. Ser du att det finns en god möjlighet att faktiskt lösa de här tekniska frågorna? Att ha en dialog och komma i mål? Eller upplever du som ganska låst? Låst är svårt att säga, men det är ett mer generellt problem att här är det en grupp som finns i gråzonen mellan arbetstagare och egenföretagare. Och det här ser vi i övriga Europa också, att den här gruppen växer. Och jag tror inte att det liksom finns någon riktigt enkel lösning. Här kommer det bli mycket diskussioner framöver, och inte minst genom hela det här regelverket som jag nämnde från början, som liksom så... Det är så väldigt avgörande för så många frågor vilken kategori man hamnar i här. Så att jag är nog ganska övertygad om att det här kommer vara en stor fråga framöver. Liksom hur man ska definiera de här grupperna. Och det finns ju massa olika varianter och mellanting kring de här grupperna. Ser du att det här har också att göra med att branschen som sådan är rätt så ung? En del andra branscher som har varit i det här stadiet har man ju lyckats hitta en bra lösning. Absolut, ja. Men ser man i andra länder i Europa så är det... Ja, det vacklar fram och tillbaka om man ska lösa de här sakerna. Men absolut, och vi ser liksom andra liknande fenomen och plattformsekonomi kan man likna det vid sånt som växer fram. Så att definitivt, det här handlar ju om en samhällsförändring och som ställer nya problem, nya krav, både på samhällelig organisering och... för de fackliga organisationerna då, som jag har mycket kontakt med. Ja, stor utmaning för alla. Tack så mycket, Mats. Ge dem en applåd. Och som sagt, rapporten finns att läsa från och med nu. Då välkomnar jag upp panelen. Det ska vara intressant att höra era tankar om detta. Och vi kommer låta var och en i panelen först och uttrycka tydligt var de kommer ifrån. För jag tror en del av de här personerna och organisationerna är inte säkert att de är kända för alla. Och sen att vi börjar diskutera utifrån rapporten vad ni ser där. Kanske så. Jag kommer gärna hitåt lite grann bara. Jag tänkte börja med dig, Steven, då, som är ordförande för själva branschförbundet. Hur ser ni på den här frågan? Ja, tack för ordet. Jo, arbetstagare på den uppdragsbaserade arbetsmarknaden har många viktiga frågor som behöver diskuteras. Tyvärr är det ofta så när arbetsmarknadens etablerade parter ska se på de här arbetstagarna på den här uppdragsbaserade arbetsmarknaden, så utgår man ofta ifrån en föreställningsvärld som baseras på industrialismens normer. Och det gör också att slutsatserna blir helt felaktiga, precis som i den här rapporten. Ofta också mot en ideologisk fond, vilket gör det ännu mer polariserat och man landar fel. Till exempel så verkar rapportförfattaren här tro att tillsvidareanställning, anställda på bemanningsföretag och egenanställda konflikterar med varandra. Medan det egentligen handlar om att vi löser olika uppgifter. Tills vidare anställda, där är man tills vidare anställd. Bemanningsföretagarna jobbar med längre uppdrag och egenanställda jobbar med korta uppdrag. Så man har helt olika saker man löser. Sen så ser man också det när man förstår också det att rapportförfattaren utgår från normen att alla som inte är tills vidare anställda är någon slags offer. Och så är det inte alls idag. För tittar man på de egenanställda så är det framgångsrika människor som har... gör en bra karriär. Så om du tittar på, är det några direkta konkreta delar i rapporten, tänker jag, men det här perspektivet har man helt missat i utgångspunkten i den här rapporten, att ni kompletterar med så här konkret. Ja, man har ju till exempel inte belyst den här viktiga A-kassefrågan som kanske är en av de viktigaste frågorna just här och nu på kort sikt. Den har man inte belyst, för där A-kassan begår ju ungefär minst en gång i veckan eller systematiska rättsövergrepp mot arbetstagare på den uppdragsbaserade arbetsmarknaden.
Man har också landat i det där att det skulle finnas någon slags legal gråzon arbetsrättsligt. Det är helt felaktigt. Egenanställning är väl genomlyst och det finns inga tveksamheter där. Inte mer än jämfört med andra en andra arbetstagare på arbetsmarknaden, till exempel arbetsmiljöfrågan. Den är ju inte bara en utmaning för egenanställda, den är också en stor utmaning för många branscher idag, därför att många arbetare idag helt enkelt på olika typer av uppdrag och långt ifrån själva arbetsledningen. Så inte din utgångspunkt här är att man tittar på ett perspektiv som gör att man en låst position att försöka hitta bra lösningar tillsammans med er. Ja, det är absolut så är det. Ja. Ja, men jag tänker, tar du Martin då, Linder, som är ordförande för Unionen. Det är en ganska hård beskrivning av så att fackligheten eller ett ganska ideologiserat perspektiv där man inte är så flexibel. Men ni har ju ändå gjort ganska mycket ansats, tycker jag, att försöka organisera den här gruppen. Hur ser du på rapporten och perspektiven i den? Jag tycker när jag läser rapporten att den ger en bra bild av hur man kan betrakta den här företeelsen som kallas egenanställningar på arbetsmarknaden. Jag tycker den ger ett perspektiv på de så här, utmaningar som finns kopplat till befintligt regelverk. Jag tycker den beskriver hur en ganska ny och ganska omogen bransch ser på sina frågor och hur individerna som jobbar i det upplever det. Det jag möjligtvis tycker är ett perspektiv som så här, saknas eller som man skulle kunna komma in ifrån ett annat håll är ju lite grann på samma tema. Att det finns lite grann under ytan i rapporten, vilket jag tror är en väldigt farlig väg för oss på fackföreningssidan, att säga att vi klarar bara att lösa våran uppgift att organisera de som utför arbete och reglera villkoren om det är så här traditionella anställningar och traditionella strukturer. Vi tror ju att vi ska såklart söka och försöka påverka så att det blir så stabila regleringar som möjligt och skapa så bra förutsättningar som möjligt för schyssta villkor. Men jag tror vi måste bejaka att vi lever i en förändrad tid där inte minst digitalisering och andra strukturförändringar driver på. Jag tror att allt mer arbete kommer utföras i andra former än den traditionella anställningen. Och där måste vi från fackligt håll inse att våran grunduppgift är densamma. Den handlar om att organisera de som utför arbete och med det som en intressegemenskap och styrka det försöka hitta bra regleringar oavsett vilka former det är. Jag tror till exempel att, och som kanske inte heller då riktigt belyses i rapporten, att den största utmaningen i jämfört med hur vi är vana att reglera arbetsmarknaden är ju egentligen begreppet arbetsgivare. Jag tror fackets grunduppgift är att organisera och försöka reglera. Men mycket av det som händer på arbetsmarknaden gör att begreppet arbetsgivare helt och hållet omdefinieras. Vilket skapar utmaningar för oss också när vi ska teckna avtal till exempel. Och är diskussionspart blir otydlig, men ni kanske ska för diskussionen med. Jag tror inte man ska kasta in handduken och säga att vi klarar inte att göra regleringar om det inte ser ut som det gjorde förr. Nej. Utan jag tror att vi kan klara att göra regleringar även på en framtida marknad. Men här behöver vi ju, i det här tycker jag rapporten visar att, och det är kanske inte så konstigt, det är en ganska ny bransch, att än så länge från vårt perspektiv är det ju inte en tillräckligt homogen bransch, en fortfarande lite omogen bransch som gör att det just nu finns nog en del vägar att gå, men det får väl framtiden utvisa om detta är en företeelse, en affärsmodell som håller över tid. Och i så fall är det klart att vi ska göra allt vi kan för att de som jobbar där får schyssta villkor. Jag tycker ett perspektiv som Steven lyfter där, det är ju att många av de som är egenanställda är ju personer idag med ett stort nätverk. De är tjänstemän någonstans, det här är någonting man gör vid sidan om eller som ett komplement eller kanske mellan anställningar på något sätt. Men vad får ni för frågor för era medlemmar? För ni organiserar att många av de här personerna med tjänstesektorn. Ja, alltså man ska ju vara ärlig, alltså vi har ju organiserat, eller jag tycker man ska säga så här, att för oss i Unionen och för egentligen alla fackförbund så har det suttit i hela vårt DNA sen decennier och kanske längre än så, att där vi har liksom tänkt och sagt och definierat att vi organiserar de anställda. Här har vi i Unionen och jag tror andra förbund också börjat omdefiniera lite grann och säga att kan ju inte bara fokusera på att organisera de anställda, utan är det så att det utförs arbete i andra former så måste vi organisera dem också.
Och det kan man ju se på andra företeelser som har kommit fram över tiden, när det växte fram mycket egenföretagare som började komma in och göra arbete som normalt sett gjorde som anställda. Då började vi organisera egenföretagare, vi gjort det nästan 20 år. När bemanningsföretagen kom så via idogt arbete så såg vi till att organisera de som jobbar i bemanningsbranschen och har jobbat sedan dess med att försöka utveckla vettiga och bra kollektivavtal. Och jag tror att om det här är en affärsmodell som bär över tid så kommer vi säkert se en sån utveckling där också. All right. Jag heter Ulrika Kjellén som är verksamhetsledare på Klys. Ja. Kan beskriva för vilka Klys är? Ja, eftersom många av er här kanske inte känner till oss så kan vi säga det att Klys utgör en samlad röst för Sveriges yrkesverksamma kulturskapare. Så att vi företräder genom våra 14 medlemsorganisationer cirka 30 000 konstnärligt yrkesverksamma inom kultur- och mediesektorn. Och jag kan ju nämna det att bland våra medlemmar så finns då Teaterförbundet som omnämndes här tidigare idag, Journalistförbundet och SYMF som också är medlemmar i TCO och vilka är då fackliga organisationer alla tre. Men vi företräder alltså både fackliga organisationer och intresseorganisationer på kulturområdet. Så era medlemmars medlemmar, det är många av de som faktiskt idag jobbar med Absolut, och det är därför vi har börjat intressera oss för de här så kallade egenanställningsföretagen. Och de allra flesta bland de här cirka 30 000 personerna är ju frilansare. Antingen har de visstidsanställningar som arbetstagare, är egenföretagare eller kombinerar anställningar med egenföretagare. Och de här kombinatörerna blir ju fler och fler, märker vi. Ja, rapporten och vad som fanns i den. Hur ser rapporten, alltså, för det första vill jag ju säga det att vi anser det positivt att den här typen av mellanhänder, som vi vill kalla dem för, eller fakturaanställningsföretag, analyseras och problematiseras. Vi välkomnar rapporten som ett viktigt diskussionsunderlag, faktaunderlag, i och med att vi ser att fler och fler av våra medlemmars medlemmar lockas att anlita de här företagen. Och det ser man ju också i rapporten att jag tror att det var drygt en fjärdedel av de egen anställda som faktiskt finns inom kultur, media och design. Och den andelen verkar också öka. Och för våra grupper så handlar det ju i första hand, ska sägas, på att deras arbetsgivare och uppdragsgivare inte kan eller vill anställa längre i samma utsträckning som tidigare. De kräver att få fakturera och det innebär då att de kulturskapare som inte är villiga eller ännu kan starta eget, de tar hjälp av den här typen av tjänster. Mer av nödvändighet kanske än att man verkligen vill det. Så det är en effekt av branschförändringen snarare? Ja. Och den bakomliggande orsaken bekräftas ju i den här rapporten. Så det tycker vi är viktigt och det handlar i första hand då för våra grupper om att just få hjälp med fakturering och administration. Men sen vill jag säga också när det gäller rapporten att vi är tveksamma till det här begreppet egenanställning. Och menar att det är ett diffust begrepp som inte har någon fast definition. Det verkar som att de här företagen definierar det lite olika. Och som nämndes då tidigare så finns det ju inte heller en fast förankring i svensk lagstiftning. Du är ju antingen arbetstagare eller näringsidkare. Så vi hade föredragit en annan benämning, till exempel faktura eller faktureringsanställd, som jag vet att Mats Wingborg också nämner i rapporten. Är det något perspektiv som du saknar? Jag vet inte, du har diskuterat, du pratade och tog upp upphovsrätt som en sån fråga som är viktig för era medlemmar. Ja, det vill jag nämna. Det är ju så att i och med att den här gruppen inom kultur- och mediesektorn då ökar så hade det varit värdefullt om rapporten hade tagit upp frågan om upphovsrätten i och med att de konstnärligt verksamma uppdraget omfattas ju normalt av ett upphovsrättsligt skyddat verk. Som du skapar eller framställer. Så det är det man så att säga handlar med som konstnärligt verksam. Och enligt lag så är det ju så att upphovsrätten övergår till arbetsgivaren, alltså arbetsgivaren, om man inte överenskommer uttryckligen om någonting annat. Och har man alltså då inte träffat särskilda avtal om upphovsrätten så övergår rättigheterna på de här egenanställningsföretagen. Vilket nog inte är någons avsikt. Jag tror inte det är en avsikt och jag tror inte det är ingen annans avsikt heller. Så där är ju, det hade varit viktigt att ha med rapporten, men det kan ju komma i framtiden. Men det är någonting som vi
tar upp och diskuterar och rekommenderar våra medlemmars medlemmar att särskilt reglera upphovsrätten så att inte den hamnar i fel händer, så att säga. Det förstod jag på Steven att det är en fråga ni gärna diskuterar och hittar en lösning på. Ja. Absolut. Det är en fråga som redan idag finns en praktisk lösning på. I samband med när vi har människor som arbetar med upphovsrättsligt verk så gör vi som så att vi skriver avtalet med vår uppdragsgivare, då, slutkunden, om att det här verket ska komma att överlåtas till våra arbetstagare. Och likaså så skriver vi in det i anställningsavtalet mot arbetstagaren att han eller hon får då det här får rätten över det här upphovsrättsliga verket för all framtid. Och vi har inga ersättningskrav emellan. Jag har en sak till som vi saknar i rapporten. Och vi menar ju att de här företagen, i alla fall för kulturskapare, kostar mer än vad de smakar om man jämför med att vara egenföretagare. Och vi hade därför gärna sett några räkneexempel i rapporten där man kikar på vad kostar fakturering via så kallade egenanställningsföretag jämfört med att fakturera som egenföretagare med de fördelar som faktiskt finns som egenföretagare. Mm. Det blir en framtida exempel. Framtida, precis. Vi tar Anna-Karin Edenius som är förbundsdirektör på Bemanningsföretagen. Sist ut var de här fyra. Men så här, är det här bemannings... Ska man se det som bemanningsföretag eller börjar de här personerna finnas i er bransch? Eller hur ser ni på rapporterna? Det korta svaret är nej. Nej. Ja. Och jag är precis som andra här väldigt glad över att man försöker utreda hur landskapet i det här ingenmanslandet ser ut och hur det går att klargöra om det nu är legala aspekter, arbetsgivare, arbetstagare, relationer och sådär. För det är hedervärt. Sen så ska jag fullfölja mitt nej här och säga att bemanningsföretagen, precis som Steven var inne på, är någonting helt annat. Och det hade jag gärna sett i rapporten också, om det hade kunnat tydliggöras på ett bättre sätt. För bemanningsföretagen är en... arbetsgivare och branschorganisation som finns inom Almega, ett av de 7 förbunden inom tjänstesektorn. Och vi auktoriserar och tecknar kollektivavtal för drygt 600 företag idag. Och redan där hör ni att det är skillnad. Vi har 100% kollektivavtalstäckning, svenskt rekord faktiskt, inom bemanningsföretagen. Arbetsmarknaden i övrigt har ungefär 88%. Vi har auktorisation inom 3 områden, omställning, bemanning och rekrytering. Så det är en bred bransch idag. Mm. Och till skillnad då från egenanställningar så är den enda, eller den dominerande anställningsformen tillsvidareanställning, alltså det vi vanliga människor kallar fast anställning. Och allmän visstid som man definierar egenanställda som finns överhuvudtaget inte i bemanningsbranschen. Mm. Det är fasta anställningar, det är långa uppdrag, det är garantilön mellan uppdragen. Och jag vänder mig starkt emot det som står i rapporten att mindre seriösa bemanningsföretag skulle vara intresserade av att anställa egenanställda. Det går inte. Utan sådana fall så gäller det alla andra arbetsgivare och de tror jag inte vi kallar mindre seriösa för att de anlitar konsulter. För det är ju en slags konsultform det här handlar om egentligen. Mm. Bemanningsföretag är inte egenanställningsföretag, det är anställningsföretag. Det är en väsentlig skillnad. Det finns saker som liknar på så vis att det här bidrar till fler arbetade timmar i ekonomin. Matchningen på arbetsmarknaden fungerar ganska dåligt och det är där bemanningsföretagen gör ett jättestort jobb att matcha den kompetens som vi har så stor brist på till arbetsgivare och göra så att fler människor kommer till sin rätt. Mm. Det gör egenanställda på egen hand kan man säga och därför är det nog också en väldigt stor skillnad vilken grupp som kommer i fråga som egenanställda. Bemanningsföretagen matchar alla typer av människor till jobb. Det är ofta unga, dubbelt så ofta som på arbetsmarknaden i övrigt. Det är ofta personer med utländsk bakgrund, 3 gånger så många med utländsk bakgrund i bemanningsbranschen än på arbetsmarknaden i övrigt. Så vi gör ett jättestort indikationsarbete. Jag ska passa på och lägga till en sista kort sak. Man kan säga också att det här... Det är alltså människor utan nätverk, kanske utan CV eller andra dokumenterade erfarenheter som får jobb genom bemanningsbranschen. Och idag blir det allt mer också ett aktivt karriärval faktiskt. Nyutexaminerade från universitet söker sig till bemanningsbranschen för att snabbt bygga ett CV. Utländska akademiker och tjänstemän kommer in på arbetsmarknaden den vägen.
vårdpersonal eller vissa sektorer som vill vara kvar inom sitt yrke men arbeta på ett annat sätt. De just finns det. Inom bemanningsbranschen. Ja. Jag uppfattar, det finns ju också i rapporten, men det också, Steven tog upp det också, att det är snarare hos egenanställda många som redan har ett starkt nätverk. Absolut. Och redan har en kontaktyta att bearbeta. Då, det är en väsentlig skillnad. Ja. Och det här viktiga arbetet som intermediär som bemanningsföretagen gör, att bära av risken kan man säga för både arbetsgivare och arbetstagare. Fungerar det inte eller vill man inte vara fortsatt på uppdrag, ja, då finns det en fast anställning att gå tillbaka till, en trygghet. Ja. Då har du fått ungefär en bild vad ni är och i förhållande till rapporten. Jag tänkte vi skulle borra lite djupare då i de här frågorna som rör just arbetsmarknaden och regleringen och parter och så. För hur man än vänder och vrider på, det finns ju det i rapporten, och tittar man på de utredningar och det som skrivs så handlar ganska mycket om känslan av att den svenska modellen är utmanad eller utsatt för någon typ av kritik eller så. Om vi tittar på den frågan då, hur kommer det här påverka egentligen den svenska modellen så där i grunden? Är det här något som verkligen utmanar grundvalarna i den? Steven. Alltså, vi på egenanställningsföretagen, vi tror på den svenska modellen och vi tror att det är den vägen vi ska gå. Vi ser gärna att vi tecknar kollektivavtal om möjligt någon gång i framtiden. Vi tror också att vi ska följa det här, ha de här tydliga rågångarna mellan F och A-skatt. Man är antingen arbetstagare eller så är man företagare. Mm. Det är därför att våra egenanställda, det är viktigt för oss också att de har en tjänstepension i framtiden. Det är viktigt för dem. Det är viktigt att de har sociala förmåner och genom sin anställning bidrar till de här socialförsäkringarna i framtiden. Så vi tror på den svenska modellen och vi anser inte att man ska hitta på någon tredje väg. Det tror vi bara försvårar. Men det är så att vi skulle gärna teckna kollektivavtal i framtiden. Vad är det mothållande? Är det mycket kvar att klara ut eller är det så att ni känner en ovilja att teckna mer? Eller vad är... Nej, jag skulle säga så här att det handlar om att hitta lösningar på en del frågor. Och jag tror inte det behöver ligga så långt fram i tiden. Det som oroar mig lite grann när man ser en sån här rapport som riskerar att polarisera och skapa ideologi och skapa onödiga låsningar i kollektivavtalsfrågan. Men jag ser att det absolut skulle kunna vara möjligt inom en framtid. Det är viktigt för våra egenanställda, tror vi. Martin, hur ser du på det här? Är det här konkret något som verkligen utmanar den svenska modellen i grunden eller... Är det ett skifte så som man såg med bemanningsföretagen som man ska klara ut? Det är ju många definitionsfrågor bara i den frågan tycker jag. Där den svenska modellen är någonting som används ganska vitt och brett med olika definitioner i. Jag tror att utgår man från att den svenska modellen handlar om vad det gäller arbetsmarknaden så bygger det på att det är en del i samhällsbygget där vi tror att det är rätt att breda grupper på arbetsmarknaden får ett utvecklande och hållbart arbetsliv som ger reallöneökningar till breda grupper som säkrar framtida pensioner och så vidare och så vidare. Det är det som är liksom resultatet av den svenska modellen. Jag tror att vi är inne i ganska stark förändringstryck just nu som drivs på inte minst av digitaliseringen som kanske i viss mån ligger utanför det här seminariet men som kommer stöpa om arbetsmarknaden väldigt mycket. Vissa påstår att den kommer stöpa om arbetsmarknaden minst lika mycket som den industriella revolutionen, vad vet jag. Men om man tänker efter då på hur samhället såg ut innan den industriella revolutionen och hur den såg ut efter så inser man att man behöver göra ganska många förändringar. Och jag tror också att vi måste vara öppna för förändringar. Men det som är grejen här och där är ju det vi nu kallar egenanställningsföretagen är ju någonting som växer upp när det sker. Det dyker upp en affärsmodell där det finns en möjlighet till någonting. Om den affärsmodellen kommer bära över tid har jag ingen aning om. Det vet jag inte. Men är det en affärsmodell som bygger sin framgång på att utnyttja att det finns luckor i regelverket som gör att det är en svag reglering som gör att vi till breda grupper inte kan skapa ett schysst arbetsliv? Nej, men då tycker inte vi att det är någonting vi ska ha. Är det en affärsmodell där man har tänkt nytt på hur man kan förmedla de som ska utföra arbete och de som vill ha någonting utfört? Men vi kan också säkra att det blir en viktig pusselbit i det framtida samhällsbygget. Ja, men låt oss då hitta regleringar på det. Men där är vi ju inte än. Så det här behöver i sig inte utmana det vi
tänker oss svenska modell om man hittar nya kreativa lösningar. Det är vi befinner oss i den utmaningen redan idag. Det är bara att titta på, idag har vi har ju många personer som utför exakt samma arbete. Någon utför det i form av anställd, en annan utför det i form av en egenföretagare, om man säger då. Utifrån att det är det som situationen är, man kanske inte kan få komma åt jobbet utan att göra det som egenföretagare, för den som vill ha det utfört vill inte anställa mig. Nej. Redan idag har vi ju ett trygghetssystem i det allmänna försäkringssystemet som gör skillnad på utifrån grundtrygghetsaspekter på om du utför exakt samma arbete i form av anställd eller om du gör det som egenföretagare. Och jag tror att här måste vi alla tänka till. Men jag vill vara tydlig med att säga att nej, men vi har en öppenhet för att vi kan inte veta vilka affärsmodeller som bär över tid som skapar en mer dynamisk och effektiv arbetsmarknad. Men det ska bygga på att man inte vill utnyttja regelverk som inte täcker upp, utnyttja luckor i regelverket och som inte bidrar till att breda grupper får schyssta och bra villkor. Jag fyller gärna på här. Jag tänker, alltså det finns ju en del saker som liknar bemanningsbranschens tidiga år. Det är fortfarande en ung bransch. Ända fram till 1993 hade vi ett arbetsförmedlingsmonopol i Sverige. Så att om det står i rapporten att branschen har vuxit mycket under de senaste 20 åren. Jag tror den fanns ju inte för 25 år sedan. Nej. Och ändå så är vi idag 1,5%, 75 000 helårsarbetstid eller helårsanställda. 1,5% av den svenska arbetsmarknaden, och då har vi vuxit starkt i 20 drygt år. 20 000 inom egenanställningsföretag ungefär, är det så man ska säga? 18 500. Det är 4 promille av den svenska arbetsmarknaden på 5 miljoner människor. Det kan ju inte ses som det stora hotet mot den svenska modellen, i alla fall inte ännu, och inte på flera års tid. Då tycker jag att ett större hot mot den svenska modellen är svårigheten att matcha på arbetsmarknaden. Att vi har ett stort utbud av arbetskraft men väldigt brist på kompetens. Och det sätter nog större press på den svenska modellen. Och då tänker jag att egenanställda, precis som bemanningsföretagen, är svaret eller en del av lösningen på det problemet som svensk arbetsmarknad och arbetslagstiftning lider av. Jag ska ge er en jättekort lista över vilka yrken som det är brist på här och nu. Och jag tror att ni kommer bli lite förvånade. Störst brist är det på säljare. Har varit länge. De pratar man inte så ofta om. Hantverkare, det är ett väldigt vitt begrepp. Jag gissar att det ingår svetsare som statsministern ofta pratar om. Men också många andra hantverksyrken. Tekniker såklart. Redovisningsekonomer. Det hör vi inte så ofta någon eller ser så ofta rubriker om. Och det finns flera bemanningsföretag som just... Absolut, de är inriktade på det. Chaufförer, olika kategorier med IT-sektorn, ingenjörer, hotell, restaurang, mellanchefer, det kanske inte är ett yrke. Lärare, i den ordningen. Om man då stannar upp lite grann vid chaufförer, det är väldigt stor brist här och nu, och jag hörde på tv här dagen att det är ett framtidsyrke. Nej, det tror inte jag. Vill man ha ett jobb här och nu och kan tänka sig sätta sig på skolbänken, utbilda er till chaufförer och tänka att ni jobbar i 10 år som busschaufför eller taxichaufför eller vad det är. Sen kommer vi ha självkörande bilar. Det är inte ett framtidsyrke. Och det här tror jag att den svenska modellen borde... Vi borde ägna mer tid åt det när vi pratar om den svenska modellen. Ja. Ulrika, för Martin tog upp det där med... vissa jobb du gör sig då av egenföretagare kanske är samma arbetsgivare som var anställd. Och det är ju någonting som du pekar på att er bransch har gått in med en sån förändring. Man vill hellre fakturera än att anställa i kultursektorn. Men hur ser ni för er? Är det här ett sätt att lösa en övergång mellan de här två anställningarna till egenföretagande, eller just hur ser ni? Är det här en utmaning i sig för era medlemmar in i trygghetssystemen och den här partsmodellen? Ja, en sak är ju att se till att de här så kallade egenanställningsföretagen sköter sig så att säga och inte dumpar marknader och så vidare. Alltså en stor utmaning för oss är ju att se till att de här företagen bidrar till att man upprätthåller rimliga ersättningsnivåer och arvodesnivåer. Jag menar, vi har ju sett en utveckling av kulturskapares inkomster under den senaste 10-årsperioden som har halkat efter rejält jämfört med den övriga befolkningen. Kulturskapares inkomster har bara ökat med 4% jämfört med 18% för befolkningen i övrigt. Så det är en väldigt viktig fråga för oss. Och sen är det här med kollektivavtalsreglerade områden. Alltså
Teaterförbundet och Musikerförbundet i KLYS har ju försökt möta det här behovet bland sina medlemmar när det gäller fakturering genom att faktiskt starta egna servicebolag som i enstaka fall tar hand om faktureringen. Men de uppdragen får ju aldrig ske på sämre villkor än enligt kollektivavtal eller rådande kollektivavtal. Så där ser ju de förbunden till att man upprätthåller en schysst nivå. Så det är väl en utmaning som vi ser. Men ser ni en direkt utmaning mot hur den här partsmodellen eller så, hur den fungerar? Alltså jag skulle vilja säga som så att vi ser ju inte egenanställningsföretagen som lösningen för våra yrkesgrupper, som lösningen på en allt större frilansarbetsmarknad. Vi vill ju se andra lösningar. Vi vill, som till exempel att det ska bli enklare och socialt tryggare att vara frilansande kulturskapare och frilansare överhuvudtaget, oavsett om du är egenföretagare, visstidsanställd eller så kallad kombinatör. Och det krävs lösningar inom det generella socialförsäkringssystemet till exempel. Men det krävs också andra lösningar som vi kan komma in på. Ja, sen. Steven. Nej, men först så vill jag bara säga, falla in på det du sa sist här om att göra enklare lösningar. Jag har sett att man har prövat i andra länder i Europa där man försökt göra olika förenklingar. Bland annat så i Frankrike har man det som heter auto-entreprenör. Och där har man då försökt göra en sån här förenkling som innebär att man betalar en procentsats på själva intäkten då, eller inkomsten. Men det visar sig alltid i alla de här systemen att det blir ofta olika tröskelvärden och man omfattas av en del av socialförsäkringssystemen och inte av andra delar. Så ofta blir det där liksom en någon slags halvdant och så. Därför är det bättre att ha en arbetsgivare eller att man är företagare. Och då att arbetsgivaren får ta det ansvaret som den svenska arbetsrätten kräver av arbetsgivaren. Det tror jag det är den absolut största tryggheten man kan göra för framtida eller för vår kulturarbetare. Sen också vill jag säga så intressant att höra här i den här debatten att när vi pratar om arbeten här och vi är ju alla överens om att vi löser olika uppgifter vi här på de olika kanterna här. Men också det visar på hur annorlunda arbetet är. Om man tittar på många av våra egenanställda. De har ju ofta en tillsvidare anställning till exempel vid sidan om. Men arbetet för dem, när de arbetar som egenanställda, det är lika mycket en passion. Man till exempel man tycker om att fotografera eller man är pensionär och man vill måla tavlor eller någonting sånt där. Så att, liksom, att det inte bara handlar om försörjning längre, utan arbete är också en passion. Och det är lite grann i det här nya som ligger och det är det egenanställning möjliggör också den typen. Och det ser vi många av de här kombinatörerna. Ja. Jag tänker att ni också kan ha en hel av. Martin? Ha? Nej, jag vet inte. Jag har nog inte gett uttryck här en annan gång för att det inte många av unionens medlemmar gör, oavsett vilket arbete det är, från passion och intresse och engagemang. Men det är bara att konstatera att det här är ju inte en ideell verksamhet. De här företagen drar ju in massa riskkapital nu. Det är liksom en affärsmodell där det ska tjänas pengar. Och det är klart, en del i det svenska samhällsbygget och den svenska modellen är ju att vi hittar regleringar som gör att vi också skapa schyssta villkor, oavsett av hur mycket passion man utför arbetet. Det här är ju inte ideell verksamhet, utan det här är ju affärsdrivande bolag som drar in mängder av riskkapital just nu som man ser affärsmodeller i. Och en del är att vara en komponent för att vara en del av den svenska modellen, om man är en varaktig så att säga, aktör som förmedlar arbete, det är att man blir en del av det svenska kollektivavtalssystemet. Och det får ju samtidigt utvisa om vi kan lösa för den här delen av arbetsmarknaden. Tänkte kort beröra ändå en fråga som nämns i rapporten som också tagits upp. Det är ju som ett exemplifiering av där det blir otydlighet, det är just det där med A-kassan. Där en del av de som jobbar i egenanställningslagen inte, det verkar i alla fall råda oklarheter. Kassorna gör lite olika bedömningar. Så, hur ser ni på det konkret och som ett exempel? Är det för att lagstiftningen är otydlig? Är det för de som anställer är otydliga? Vad är det som gör att vi hamnar i den här ganska besvärliga situationen? Nu har jag viftat redan. Ja. Det var inte det jag tänkte prata om. Jag kan nämna någonting om det. Jag är ju inte jurist, så jag ska inte gå in på de här knivigaste frågorna. Men jag tänker att om kollektivavtal är vägen framåt, det har det definitivt varit för bemanningsföretagen, så är Steven och de egenanställda välkomna till Almega som har arbetat fram kollektivavtal
för bemanningsföretagen. Vi har över 30 motparter på den fackliga sidan och har väldigt fina avtal på plats. Så fina så att IF Metalls förbundsjurist tycker att det är det bästa avtalet på arbetsmarknaden. Så jag tror att Almega skulle kunna lösa frågan för er också. Och det är av vikt att klara ut de här sakerna. Vad är det som faktiskt gäller? För det finns en rättssäkerhet i systemet som det ser ut idag. Och det är väldigt olyckligt. Jag tror att Sverige behöver egenanställda, konsulter, bemanningsföretag och en mängd olika variationer, kanske i anställning eller i konsultformer i framtiden för att klara av. Och det är väl det perspektivet som jag hoppas vi kan komma till snart som saknas i panelen, synen på tillväxt. Mm. Vi kommer till framtidsfrågan snart. Tack. Ulrika, det här rör ju era medlemmar i högsta grad. Nej, men alltså, om man ska då vara konstruktiv så handlar det ju väl framförallt om att de här företagen måste bli bättre på att informera om vad som gäller och inte ge intrycket av att du kan få A-kassa garanterat mellan uppdragen. Så att bättre information och tydlighet gentemot de så kallat egenanställda så att du inte vaggas in i tron att du kommer kunna lyfta A-kassa. Jag menar, du kan ju bli återbetalningsskyldig för en A-kassa som du har som har betalats ut om du befinns vara har varit självständig uppdragstagare och att det är förhållandet mellan alltså uppdragstagaren, den så kallade egenanställde och uppdragsgivaren. Det är det förhållandet som A-kassan framförallt ska titta på. Mm. Och där har ju då förhållandet till egenanställningsföretaget underordnad betydelse. Så det kan också vara viktigt att lyfta fram tydligare. Men du tog upp det just att ja, men det är viktigt att företagen är tydliga. Men jag upplever ju att det är svårt, jag pratade med dig Steven också, det är svårt för företagen att kunna vara tydliga när det är oklart hur kassan gör bedömningen. Ja, nej, men A-kassan behöver nog också bli tydligare. Och vi branschorganisationer, KLYS och fackförbunden måste också lära oss mer och kunna ge råd till våra medlemmar. Vi jobbar nu från KLYS med ett informationsblad som är riktat till yrkesverksamma kulturskapare där de liksom får hjälp inför att anlita då eventuellt Steven, du var ju ganska i din första inlägg där så att pågår rättsövergrepp. Det är det verkligen. Ni upplever ju verkligen att de som jobbar i era företag inte får en tydlig rättssäker bedömning. Först så kan man säga att de allra flesta egenanställda får A-kassa utan problem. Men det är ju också som så, om man tittar på själva lagen om arbetslöshetsförsäkring så finns det egentligen inga problem. Problemen som uppstår det är att A-kassan agerar ideologiskt och begår systematiska rättsövergrepp mot arbetstagare på den svenska arbetsmarknaden. Till exempel så gör man så här att man ger ingen samlad, man gör ingen samlad bedömning av de sökandes när de söker om ersättning. Det är den allra vanligaste. Det att man säger rakt över linjen så här, nej, du är egenanställd, du har inte rätt till A-kassa. Och det är naturligtvis helt rättsvidrigt. Sen så agerar man också försåtligt. Man skickar ut blanketter till den här sökande med målsättningen att hitta ett sätt att sätta dit hen på. Till exempel så har man en fråga till de här egenanställda som får den här blanketten. Och då ska man veta att egenanställda de kommer till egenanställningsföretag för de inte vill vara arbetsrättsspecialister. Och så får de en fråga så här, har du egen utrustning? Och då svarar den här stackars egenanställda, ja, jag har en mobiltelefon och dator. Ja, då har du egna inventarier, du är företagare. Pang, du har inte rätt ersättning. Det är ett annat exempel på hur kassan agerar. Sen har vi också det här mycket märkliga då, att det finns ju två stycken egenanställningsföretag som ägs av fackförbunden. Nu väljer de så att kalla sig för serviceföretag på något sätt, bara för att, jag vet inte, det är någon slags sminkning. Och vad syftet är, det vet jag inte riktigt. Men de agerar precis som vilket andra egenanställningsföretag som möjligt, som andra. Och de här två egenanställningsföretagen får, de medlemmarna där får alltid ersättning från kassan utan problem. Så det här är en otroligt märklig i hela A-kassans beteende. Och där skulle jag vilja säga att den ansvariga ministern behöver verkligen ta tag i det här. För det här är inte värdigt Sverige. Nej, en rättssäkerhetsfråga, jag tänker. Ja. Martin, för er då? Jag tänker att ni också är medlemmar. De flesta av er som kanske jobbar fortfarande som egenanställda är kanske kombinatörer eller så. Så de har ju en annan grundanställning i grunden förstås. Men hur ser du på den här frågan om A-kassa? Att vi har hamnat där, det blir så otydligt.
Våran grundsyn är ju att grundproblemet vad vi just pratar om här, de så kallade egenanställningsföretagen, där tror inte vi att grundproblemet är A-kassans regler, utan grundproblemet är att branschen fortfarande är otydlig i att fullt ut leverera en tydlighet om man är anställd eller om man är uppdragstagare. Och då blir det ju, alltså det är ju en vattendelare i regelverket för A-kassan och tillämpningen. Så jag tror att det är i vår perspektiv grundproblemet. Jag ställer inte riktigt upp på den beskrivningen. Jag kan inte ha överblick över alla fall som sker. Rapporten beskriver inte heller, utan beskriver ett antal A-kassan och beskriver att man lägger väldigt mycket tid på att försöka reda ut detta. Så jag tror grundproblemet här är ju att vi har ett regelverk där det är väldigt tydligt eller viktigt att reglera ut om man är anställd eller om man inte är anställd utan är uppdragstagare. Och här har ju branschen, tycker jag, och företagen som kallas egenanställningsföretag, ett jätteviktigt jobb att liksom hjälpa till att reda ut den tydligheten och skapa rutiner, stöd som gör att man i sitt agerande, och här finns ju mängder av juridiska dimensioner på när man tar uppdraget och hur det faktureras, vem som skriver avtal i vilken tid och sådär. Att se till att det regleras ut. Men sen vill jag samtidigt säga att det finns ju utmaningar i regelverket runt A-kassan kring just snarare utifrån om du är uppdragstagare eller anställd som behöver regleras ut frikopplat från egenanställningsföretagsproblematik. Ja, för egenföretagare också. Ja. Okej, jag tänkte vi skulle ta oss till den här lite mer framtidsfrågorna då. Nu har vi petat en del, det finns en del problem att lösa, en del regleringar som behöver så. En liten bild av hur branschen ser ut och så. Men vart är det här på väg är ju nästa fråga. Så frågan är, kommer vi se mer av egenställningsföretag? Ja eller nej? Ja. Ja. Vad tror du, Martin? Ulrika? Ja, jag är övertygad om att vi kommer se att allt mer arbete kommer utföras i andra former än traditionella anställningar. Hur mycket som fångas upp av det av de nu kallade egenanställningsföretagen, det vet inte jag. Ulrika, vad tror du? Ja, jag tror att vi kommer få se fler egenanställningar. Men vad är de största delarna? När du och jag pratade så pratade vi om framtidens arbetsmarknad och matchning och så. Ja. Så ser du att det kommer man behöva, kommer det kommer dyka upp en flora av andra typer av anställningsformer? Eller? Det är högst troligt. Det är högst troligt? Ja, jag tror det. Innovationskraften hos människor är ju jättestor. Vi pratat under flera års tid tycker jag mycket om alla jobb som försvinner. Jag tycker vi ska prata mer om alla jobb som har potential att uppstå och då vara väldigt öppna för att det också kommer krävas olika anställningsformer, associationsformer, sätt att arbeta, därför att svensk ekonomi behöver det. Världen behöver det. Om ni fick en liten lista av mig förut över de yrken där det finns stor brist här och nu, så ska ni också veta att 2 av 3 av dagens 6-åringar, alltså de som börjar skolan i höst, kommer arbeta i yrken som ännu inte finns. Och det säger allt om att vi behöver ta höjd för andra anställningsformer, att inte låsa fast oss vid den svenska modell som vi känner den idag, utan den behöver kunna utvecklas tillsammans med arbetsmarknaden, med innovationskraften, med industrin som... Och vi är alla en del av det. Jag tänker, nu hoppade vi över det här med digitalisering, men det är klart att det här är teknikdrivet. Och digitala plattformar gör det lättare att hitta varandra. Och då kommer det även, om vi konstaterade inledningsvis att det ofta nu är resursstarka människor som är egenföretagare, som har starka positioner, kompetenser som efterfrågas eller som vågar kastas ut i sin livsström, så kommer tekniken underlätta för mindre resursstarka människor som då blir starka i och med tekniken att ta sig in som egenanställda eller en annan typ av anställningsform. Och det behöver vi vara beredda på. Och sen är det dessutom så här att arbetsgivare tycker det är svårt att hitta kompetens. Offentlig privat sektor lider av kompetensbrist. Var femte rekrytering misslyckas. Ja, det måste också finnas möjlighet att vara på arbetsmarknaden utan att vara anställd. Att man kan få pröv och tider eller leva hela sitt liv och liksom balansera det på det sätt man själv vill i andra associationsformer. Men jag tycker det fanns en ganska stor öppenhet för att ha den diskussionen i alla fall i den här panelen. Nu ser ni andra på. Digitaliseringen tycker jag definitivt kan ta upp som ett tema. Du lyfter det också, Martin. Vad ser du framför dig i er analys av skiftet på arbetsmarknaden eller förändringen? Vad kommer vi se framför oss? Nej, men jag tror ska man fundera på framtidens arbetsmarknad så är det ju rimligt att ta sin utgångspunkt i digitaliseringen, tror jag. Och jag tror att den kommer ha 2 huvudspår. Alltså dels kommer den ju
automatisera många jobb. Hur många finns det olika rapporter på? Men låt oss säga att ganska många jobb som idag finns på arbetsmarknaden som vi känner till kommer att automatiseras till stor eller mycket stor del. Vilket kommer driva fram behov av omställning och kompetensmatchning på arbetsmarknaden. Men det är viktigt att säga också att nya jobb kommer komma till. Jag läste för ett tag sedan, tror det var Economist, att efterfrågan på data visualiseringskompetens hade ökat med 2500% senaste 5 åren. Så det tillkommer mycket också. I det kommer hela den här matchningsfrågan bli en del. Jag tror det andra spåret på digitalisering är just att det gör att det kommer finnas nya sätt att få liksom kontaktytan och en effektiv förmedling mellan det arbete som behöver utföras och det som den som vill ha ett arbete utfört. Det kommer säkert i delar av ekonomin och arbetsmarknaden visa sig att det finns nya sätt som kanske rent rationellt är mer effektivt än att anställa på det sättet du har gjort historiskt sett. Det kommer inte vara så på hela arbetsmarknaden, men det kommer nog öka. Och jag tror att det är liksom inte... Är det så att det är effektivt och skapar bättre matchning, skapar en mer dynamisk arbetsmarknad? Det behöver inte vara något negativt. Men det som är våran utmaning, jag tror allas utmaning är att se till att det inte bidrar till att få ett race to the bottom vad det gäller villkor. Vi behöver se till att breda grupper får ett schysst arbetsliv som är utvecklande och hållbart och får reallöneökningar och får en trygg pension. Punkt slut, oavsett i vilka former det utförs. Kan egna ställningar vara en av de sakerna som bidrar till det? Det vet inte jag. Alltså det beror på hur stabil den affärsmodellen är. Alltså är det en affärsmodell som bygger på att liksom utnyttja att det finns luckor i regelverket? Nej, då tror jag inte det kommer hålla. Är det så att digitaliseringen kommer göra att liksom revisionsbyråer och andra kommer göra det så enkelt att vara egenföretagare så att man inte behöver det stöd som egenanställningsföretag gör idag? Det vet inte jag. Det får vi väl se. Jag tror att man måste jobba med sina affärsmodeller för att hänga med också. Steven, vad ser du framför dig? Nej, men jag tror ju att de här uppdragsbaserade arbetsmarknaden den kommer att fortsätta att växa starkt. Det behövs ordning och reda på den och jag är övertygad om att egenanställningsföretagen kan vara den part som bringar ordning och reda på den delen av arbetsmarknaden. Sen är det så självklart, vår bransch har stora utmaningar att vi ska ha en bra och väl fungerande bransch som tar ett ansvar. Men då behövs också en arena där vi kan diskutera de här frågorna, hur vi ska jobba tillsammans på den här arbetsmarknaden. Det finns inte en sån arena idag, tycker du riktigt, eller? Nej, idag finns inte den arenan, för den blir ofta väldigt, det är ofta ganska polariserat. Man utgår från någon slags ideologiska ståndpunkter och hamnar i olika låsningar, vilket jag tycker är synd. Sen ska sägas också att vi pratar ofta med unionen och vi har väldigt bra samtal med er i alla fall. Så att det är i alla fall en möjlig väg framåt. Ulrika, hur ser du framför dig? Kommer det bli mer av den här varan för era medlemmars medlemmar? Ja, det kommer det definitivt bli. Men vi har ju en arbetsmarknad som alltid har varit en frilansarbetsmarknad. Alltså, den har alltid varit präglad av rörlighet och flexibilitet. Men det är klart att det kommer ju allt mer där också. Och digitaliseringen och globaliseringen har ju varit på många sätt positiv såklart för kulturskapare. Det har inneburit att de har kunnat nå ut bredare till en större publik, inte minst internationellt, men har också inneburit svårigheter att ta betalt för sitt jobb i och med att det finns där. Du pekar på när vi pratar också om att det kanske är lika viktigt för er att titta på hur det går för de som är egenföretagare, inte bara absolut, just den här frågan. Absolut. Jag menar, egenanställningsföretagen är en liten pusselbit och kan vara viktig för vissa personer naturligtvis. Vissa kulturskapare som kan använda dem som under en övergångsperiod, men vi ser inte som en stor framtidslösning för en allt ökande frilansarbetsmarknad, utan där måste till andra åtgärder. Det måste vara möjligt att ha en social trygghet, att kunna vara egenföretagare utan att det är för komplicerat. Det måste vara möjligt att få betalt för sin upphovsrätt. Och när det gäller socialförsäkringssystemet så bereds ju en socialförsäkringsutredningens förslag inom Socialdepartementet just nu. Och där finns det förslag som går i rätt riktning, som handlar till exempel om att göra det enklare för frilansare
att kunna få en sjukpenninggrundande inkomst fastställd till exempel. Så det pågår en massa arbete? Det pågår en massa arbete, men vi från KLYS skulle ju gärna se ett närmare samarbete med andra, till exempel fackliga organisationer, kring de här frågorna, men även en dialog med bemanningsföretagen och egenanställningsföretagen, för det är klart att vi har gemensamma intressen i många frågor, inte alla. Vi närmar oss precis slut. Jag tänkte bara ställa, Steven ställde den här frågan om plattformsdiskussionen och så. Bara väldigt kort till själva. Kommer ni sätta er ner efter det här då och börja reda i det? Det känns ju som att alla vill och alla drar det, men det är liksom ingen som är lok i diskussionen och sätter ner fot och säger, nu ses vi, nu sitter vi runda borden tills vi blir klara. Är ni beredda? Sätta ner. Ja, men det var ju precis som jag sa, så här, att det är inte så att inte vi träffas mellan Sämre Unionen och de här företagen och branschorganisationerna. Vi träffas och diskuterar. Och samtalet vi haft här idag speglar väl en del av hur den diskussionen är. Vi tror på samtalet, vi tror på att vi har en arena för utbyte, diskussion. Det är ju liksom en del i den svenska modellen, så absolut, det gör vi redan idag. Ja, det är samma sak här. Jag vet att Almega och Steven har varit i kontakt, och de kontakterna kommer fortsätta, absolut. Det är jätteviktigt att stötta både plattformar och regelverk som gör det möjligt för nya jobb och nya sätt att verka i ekonomin fortsätter att utvecklas. Så. Ja, nya erfarenheter hur man tar sig från A till B. Ja, men visst, vi kan bidra med säkert goda råd. Ulrika? Ja, vi sitter oss också gärna ner och diskuterar både med alla er här och med dig från egenanställningsföretagen. Du har redan bjudit in till dialog kring upphovsrätten, lät det som. Och som jag sa då, så fortsätter vi ju arbeta kring de här frågorna i KLYS med våra 14 medlemsorganisationer, och vi kommer i februari ha ett färdigt informationsblad som vi gärna delar med oss av och som kommer ligga på våran webb. Ja. Så. Steven, för er, hur ser det närmsta, ni har organiserat upp i ert branschförbund, hur ser det närmsta tiden ut? Nej, men jag tror absolut på samtalet, och vi vill ha så mycket samtal som möjligt, och det är min uppgift, och så jag kommer varje gång ni ringer, kan jag säga. Och vi tar vårt uppdrag på stort allvar inom vår branschorganisation för att skapa en bra bransch som bringar ordning och reda. Så jag finns här. Ja. Då är tiden ute. Tack så jättemycket för att ni kom hit. Hoppas frågan blev i alla fall tydlig för alla. Så varsågod Futurion. Ja, hej. Ann-Therese Enarsson heter jag, och jag är vd på Futurion som har precis ungefär funnits i ett år. Vår uppgift är ju att se utvecklingar och trender på den svenska arbetsmarknaden för att kunna se förutsättningarna för morgondagens arbetsliv, framförallt för tjänstemännen då förstås. Jag skulle vilja tacka er för ett energirikt samtal idag, och det låter som att vi får anledning att komma tillbaka i många samtal, även om inte vi på Futurion är med, så låter det som att ni ska fika rätt ofta, vilket du tycker är trevligt. Men också tackar för alla synpunkter på rapporten, och en rapport som är en av de första som kunskapar om det här tycker jag är själv väldigt lärorikt. Och vi hör ju att det efterfrågas fler perspektiv och fler. Det känns som att vi kommer tillbaka till den här frågan, för ni gav ju många förslag på flera uppföljande seminarier och rapporter. Jag skulle vilja tacka er med en, jag tror absolut att vi kommer att återkomma. Då ska vi se, ska vi få upp den här lilla filuren. Jag vill tacka er med den här lilla filuren som är en slags symbol under den, för den omstrukturering vi är inne i, automatisering och robotisering av arbete, och det är det som också är anledningen till att vi ses här idag. Den digitalisering av arbetsmarknaden som möjliggör för egna ställda och andra anställningar att ta fart. Självklart ska alla schyssta villkor. Och vi ser ju att det är en stark global trend. 35% tror jag idag av amerikanska arbetsmarknaden är ju frilansare idag, och man förutspår att den kommer växa ännu mer. Så tack ska ni ha. Det finns lite olika färger. Ni får byta med varandra. Men det här blir en symbol. Och det är en sparbussa. För man vet ju aldrig. Hur var det där med kassan? Hur var det? Så varsågoda. Och tack för idag. Tusen tack. Jag tar gärna den gröna. Ja. Och sen är ni välkomna tillbaka till oss på Futurion den 14 februari. Då vi kunskapar om framtidens färdigheter. Vad är det vi behöver rusta oss med för kompetens på sikt för att bli anställningsbara och konkurrenskraftiga? Tack så mycket och välkommen tillbaka.